God morgon. Det är måndag den 12 december. Klockan är 08.30. Idag ska jag iväg och spela in FOMO. Jag har ju varit i Umeå hela helgen från torsdag. Som ni har sett. Det blev inte en jättelång vlogg från Umeå. Men lite är bättre än inget. Jag hoppas i alla fall att ni tyckte att det var kul med en vlogg istället för ingen vlogg i alla fall. Så om ni gillar att jag vloggar under december, tumma jättegärna upp vloggarna så jag vet. För jag känner att det är liksom mitt enkla sätt att få reda på om ni tycker att det är soft att jag vloggar eller inte. Och idag är jag trött. Jag vet inte riktigt vad jag tänkte igår, det var för jättesent. That was stupid. Men igår så bestämde jag mig dock för att idag skulle bli en asbra dag. Mind over matter. Det är hjärnan som bestämmer. Nu ska jag sätta igång en podd. And I'm gonna do my makeup. Jag känner att jag egentligen vill göra någonting festive. Men it's Monday morning. I don't know if a bitch has time for that. Vi får se. Nu ska vi lyssna på en fet liten låt som... Okej, vet ni vad jag brukar göra? Förut när jag hade en iPod. Då hade jag, I love my iPod. Anyway, så hade jag väldigt, väldigt mycket musik. Nu har jag Spotify-listor, lite olika modes på listor på Spotify. Men då hade jag verkligen bara all musik på en och samma plats. Så då brukade jag sätta på shuffle, precis som shuffle finns på Spotify. Och bara säga så här till min iPod, this is fucking weird, I know. Men, så här, hur ska min dag bli? Och sen, så den låten som det blev, så skulle min dag bli. Ska vi göra så idag? Okej, hur kommer min dag bli? Och om låten har en oklar titel som den här har, Little Bit, så lyssnar man på första meningen. We're gonna get fucked up apparently. Kan inte ni göra så här om ni lyssnar på Spotify eller ni har någonting som ni kan köra shuffle på? Det vore svinkul. Gör så på er mobil eller var ni nu lyssnar på musik och skriv vilken låt ni fick eller vilken mening ni fick. Cause that could be fun. Nu, with that said, ooh, I got a Snapchat. Jag blir alltid lika chockad när jag får Snapchats tid på morgonen. Anyway, nu, let's get fucked up. Jag hade faktiskt tänkt filma lite från studion, men jag glömde bort det. I'm sorry. Nu är klockan 1 och jag ska åka hem. Jag ska åka och hämta ett paket först, sen ska jag hem. Och jag har hämtat ett paket på Splay. Och jag har hämtat post, så jag ska hämta post idag lite senare. Klockan är 14.34 och jag är hemma. Men nu ska jag visa er vad jag har med mig hem. Det här paketet jag beställt själv och det här är alltså grejer inför en video. Jag känner att jag fightas lite med dagsljuset här i soffan. Kanske lite dålig placering att sätta mig på. Anyway, nu har jag också öppnat mitt paket från My Misli. För er som följer mig på min huvudkanal kanske har sett min månadsfavoriter som jag gjorde senast. Och där gjorde jag både månadsfavoriter och också månadens empty. Så berättade lite vad jag tyckte om dem. Och då nämnde jag det här müsligt. Och det är, ja det heter My Müsli och det här är deras Stockholmsmüsli. Och jag nämnde att det var slut så jag köpte den på en gång. Jag visste inte att det var en hemsida faktiskt, men jag hittade deras hemsida. Så jag beställde hem det istället för att gå till butiken. Och jag har beställt, eller betalat för det själv, det är inte sponsrat. Jag kan tänka mig att det kanske låter så för många eftersom att jag har pratat om det i två videos nu. Men jag älskar bara det här müsligt. Synd att den här är lite lös. Det här är i alla fall deras Stockholmsmüsli. Och i den så är det crunch and oat, apple chips, strawberries, blueberries, apricots och much love. Det här är min favoritmüsli. Och när jag satt inne på deras hemsida så såg jag att man kunde kombinera sin egen müsli. Man kunde sitta och välja bland sjukt många olika ingredienser. Man kunde ha, ja men hur mycket som helst. Om ni är en müsli-fantast, jag är det. Så kommer jag länka till deras hemsida i beskrivningen. Så kan ni gå in och kolla. Och jag kände så här: ja, jag måste göra det på en gång. Jag tror att jag betalade 109 kronor för det här. Och jag fick det i två för att det blev tydligen så mycket. Det är 288 gram i varje. Men i den här, det står Merry Christmas, My Müsli. Jättefina förpackningar. Och ja, 109 spänn kanske folk tycker dyrt. Men det kostade beroende på hur mycket ingredienser man valde. Och jag valde ganska många. Jag har crunch and oat, havre crunch, körsbär, veteflingor, blåbär, hallon, jordgubbar och mycket kärlek. Jag tycker det är så grejt att skriva så. Men jag älskar
Men jag tror att, jag har som sagt inte testat den här, men jag tror att den kommer vara amazing. Jag måste öppna och kolla. Oh my god, it looks amazing. Ser ni? Man ser hur mycket bär det är i. Alltså ser ni, de snålar inte med bären. Oh my god. Och jag som älskar, åh gud, det här ser fantastiskt ut. Jag betalade för Stockholms müslin så betalade jag 89 kronor. Och för my favorite, alltså müslin som jag har kombinerat själv, betalade jag 105 kronor. Och det var lite så, man betalade typ 5 kronor för blåbären, 11 kronor för hallonen. Så man, ja, jag tror ni förstår vad jag menar. Det är som att bygga ihop en, men det är som att göra en macka på Subway eller en sallad på Hemköp. Man väljer ut vad man vill ha själv. Och jag tycker att det är en så kul idé. Och sen så är de här så fina. Jag kommer göra om lite i mitt kök. Alltså jag tänker så här, i vår så kommer jag lägga så mycket tid, pengar och energi på att göra om i min lägenhet. För det är mycket som jag vill fixa och dona med små grejer. Och jag vill bland annat ha en hylla i köket. Och jag tänker att det kommer ju vara hur fint som helst att ha den här framme. Den är så fin. Och det känns verkligen, det är liksom en stadig kram, om jag tror jag menar. Nu har jag pratat i 10 minuter ungefär om müsli. Woo! Men det var faktiskt en tjej som kommenterade på min månads favoritvideo och skrev om något, eller av allt du pratar om så var jag mest taggad på müslin. Så jag tänker att det kanske är kul att jag pratar lite om mer om vad jag äter och ja, vad jag gillar. Jag är lite så här mathals. För jag tycker att det är sjukt spännande. Jag vill veta vad de som jag följer äter och gillar, för att jag tycker att det är spännande. Tömde även min postbox idag. Ska vi öppna 2 brev? Vi kan ta lite brev genom hela vloggen. För jag tar 2 nu och sen så tar jag fler ikväll. Nej, hon har bränt. Gud vad coolt. Jag nämnde det här i min senaste Makeup Monday, att jag gjorde så här på en present till en kompis. Jag älskar sånt här. Vi får aldrig glömma att du är perfekt precis och sånt här. Skämtar du? Kolla vad fin. Det är en tjej som heter Lovisa som har gjort den här. What? Den här är så ball. Tack så jättemycket. Hon har gjort den här också. Men gud vad du är duktig. Tack så jättemycket. Gud vad glad jag blir. Jag ska verkligen, det ska jag också skriva på min bucket list, att jag ska bli duktigare på att sätta in bilder i fotoalbum och också göra ett album med all min post. Åh, jag blir så himla glad. Vi tar ett brev till, sen måste jag verkligen redigera. Kunde inte rita tjurarna, men här var det lite sugrör till Red Bullen. Det är så kul, det är någon som har ritat en Red Bull och skickat med sugrör. Och så har de skrivit god jul, för att jag alltid dricker Red Bull med sugrör. Det här är så roligt. Yo, what's up? Jag är en tjej på 13 år som älskar dina videos, utseende och personligen. Tack! Just den där energin och dragkraften fick mig att fastna. Ah, jag blir så jävla glad! Jag hoppas innerst inne att du aldrig slutar med YouTube. Men alltså... Åh, gud vad fint! Tack så jättemycket Olivia! Gud vad glad jag blir! Alltså, den energin ni ger mig är sjuk! Okej, nu har jag energi att redigera. Jag älskar det, vi ses sen. Nu är klockan 3 och jag har glömt att äta mat. Eller lunch. Who's stupid like that? I am. Jag sitter och jobbar och sen kollar jag på klockan och bara, vänta nu. När åt jag senast? And I love food. Nu ska jag äta min feta sallad och fortsätta redigera. Och anledningen till att jag bara äter sallad till lunch, för några kanske tänker, damn, det är lite mat, så är det för att jag ska iväg och äta middag sen. Jag vill inte äta för mycket nu med tanke på att klockan blev så mycket. Så jag äter en sallad nu och sen så ska jag iväg och äta middag. Så vanligtvis brukar jag äta mer än bara en sallad till lunch. Nu är klockan 20:29 och jag kom precis hem. Jag har varit och fikat med Jakob och Vanessa. Det var jättemysigt. Men nu kanske några bara, damn girl, det ser inte ut som att det var kul. Det var kul, men nu när jag gick hem från tunnelbanan så bara började jag tänka så jävla mycket. Och jag kände bara att jag blev lite ledsen. Och jag kände bara, jag har lovat er att öppna upp med mer here we go. För att när vi var och fikade så hörde jag mig själv säga orden. Jag tycker att, jag vet inte exakt hur jag formulerade mig, men jag tycker det här är jobbigt. Jag uttryckte en sak som har hänt väldigt, ja, men, väldigt nyligen som jag tycker är jobbigt. Och jag sa det utan att egentligen ha reflekterat över att jag skulle säga det, utan det är bara så här, jag tycker det här är jobbigt. Och
ni kanske tänker såhär, va? Okej, okay, ja, är det inte sånt man har vänner till att berätta om sina känslor och vad man tycker är jobbigt? Jo, det, så är det ju, men jag är, för mig, jag blev chockad över att jag helt plötsligt bara, jag tycker det här är jobbigt. För att jag är ganska reserverad även när det kommer till mina nära kompisar. Men sen är jag redo att tänka på det här ännu mer och... alltså när jag gick hem så kände jag bara, fan, ibland blir jag bara så jävla ledsen för att... Komiskt nog så tror jag att ni förstår det här bättre än vad andra gör. Det vi pratar om är att jag kan tycka att det är jobbigt att folk i min närhet... Att jag känner att det som är relevant med mig som person är det jag är och det är mitt yrke och allt runt omkring det. Att jag väldigt många gånger upplever att när jag pratar med folk så pratar jag om vad jag gör och jag pratar om... Och jag förstår att folk har frågor och jag tycker också att det är kul att prata om mitt jobb. Men jag känner att ju mer tiden går, ju mindre blir jag. Det här är såklart inte för alla, men vid tillfällen, och det har hänt ganska nyligen att det kändes en väldigt stor procentuell av en hel kväll, så var verkligen inte jag som person i fokus utan mitt yrke och allt runt omkring. Och då känner jag bara så här, shit, hallå, jag tycker att det är jättekul att prata om mitt yrke, men jag vill också vara relevant som person. Åh jävlar, jag blir ledsen nu, shit. Och jag vet att många kan, jag läser väldigt ofta tweets och ser på folks Snapchat att folk diskuterar att de är oroliga för hur länge deras yrke och karriär kommer vara relevant och man är orolig för framtiden. Och jag känner bara att jag just nu är orolig för hur jag som person ska vara relevant för folk. För att jag vet att YouTube fortfarande är väldigt nytt som yrke och sociala medier och det är spännande och det är nytt och folk har frågor. Men jag upplever att folk ofta ställer frågor mer om mitt yrke än om mig. Och även om jag är mitt yrke, jag tror verkligen att ni förstår vad jag menar. För att jag träffade två tjejer på Amandas öppning till exempel, som jag aldrig har träffat förut, som var från Luleå, som var så jävla gulliga. Annis och Josefin, om ni ser det här, guld värda. Och jag kände bara att det är två människor jag aldrig har träffat förut. De ställde flera relevanta frågor om mig som person än vad många som i min omgivning har gjort på väldigt länge. Och det tycker jag på något sätt känns sorgligt. Man får fråga om YouTube, det handlar verkligen inte om det. Men det handlar om att jag fortfarande vill vara jag. Och jag vill inte känna att jag försvinner i det här yrket. Att allt som spelar roll är det här yrket. Att folk tror redan att man kan köpa YouTubers åsikter via samarbeten. Hur många gånger vi än säger att vi inte säljer våra åsikter. Eller ja, hur mycket vi än försöker göra det tydligt så... Så känns det som att folk inte längre köper att vi är människor. Det känns som att... Jag vet inte. Och ska det börja bli så med folk som faktiskt känner en eller som har träffat en innan man ens startade med det här som jag gör. Jag blir bara rädd för att inte längre vara mer relevant än i jobbsyfte. Jag vet inte om ni förstår vad jag menar. Jag älskar mitt jobb och jag är så jävla tacksam. Och även om folk är narr av mig hur ofta jag säger att jag är tacksam, så menar jag det. Jag är verkligen, verkligen tacksam. Och jag lever min dröm just nu. Jag hade inte kunnat hoppas på ett bättre liv eller önska mig någonting som är mer värt än vad jag har nu. Och det gör mig så jävla glad. Men jag vill också kunna vara bara Antonia. Och kunna komma till en plats och kunna representera bara mig som privatperson och inte behöva vara mitt jobb hela tiden. Och jag säger inte att det är skillnad på mig på YouTube och mig i verkligheten, för det är det inte. Och jag blev så jävla glad när just Annis och Josefin sa det, att du känns verkligen legit och du känns jordnära och du känns som du är på din kanal. Det finns ingenting som gör mig gladare. Men jag vill bara att mina åsikter om andra saker än YouTube ska vara relevanta och jag vill ibland bara vara jag och inte behöva... Signe ställde mig den frågan, jag hann aldrig svara för det var lite kaotiskt när vi skulle precis när vi skulle åka hem, och hon frågade mig, vad är det jobbigaste med ditt jobb? Och jag vill egentligen säga ingenting, för jag tycker inte att mitt jobb är jobbigt, jag tycker att det är kul och jag älskar mitt jobb, men jag tycker ibland att det är jobbigt att jag hela tiden ska vilja prata om mitt jobb.
För att, som sagt, jag förstår att folk har frågor och jag tycker att det är okej. Men jag vill inte bara prata om mitt jobb. Som sagt, det är jättesvårt att förklara, det är jättelödigt. Jag vet inte om jag kommer med här i vloggen, men jag kände bara att jag blev så jävla ledsen när jag gick hem. Det blev ett tråkigt avslut på den här vloggen. Jag hade tänkt redigera en video nu. Och jag hade också tänkt öppna en massa post i den här videon, men jag känner bara att just nu så vill jag bara lägga mig i soffan och kolla på Lejonkungen, så jag tror att jag ska göra det. Så nu stänger vi av. Nu ska jag kolla på Lejonkungen. Vi får se om vi ses sen, eller så ses vi imorgon.